tillbaka. Vi ska strax prata om den svenska krisberedskapen som ju verkligen satts på prov, och det har verkligen varit stort fokus på den under hela året får vi säga. Men vi ska prata om en annan krisberedskap får vi säga först. Ja, för det var ju både kris och beredskap, och vi ska lyfta fram ett riktigt gott exempel. En viktig fråga så här i sommartiden när vi spenderar mycket tid i närheten av vatten. För när en pojke skrek på hjälp ute i vattnet i Strömstad så reagerade 2 tonåringar, Melvin och Albin, blixtsnabbt och räddade pojken från att drunkna. Och vi säger god morgon, Albin och Melvin. God morgon, god morgon. Hur är läget med er? Har ni sommarlov? Har ni det skönt? Ja, det var bra. Sommarlov har vi. Men vilken otäck händelse ni varit igenom och som ni verkar ha klarat av. Berätta, vad var det som hände egentligen? Jo, men vi hade fått en uppgift av en av våra, vad ska man kalla, arbetsledare då. Att vi skulle sätta av en skylt nere vid en badplats. Och då så när vi hade sätta klart skylten och skulle gå tillbaks så hör vi längre ut i vattnet att det är en kille som börjar skrika då, efter hjälp. Och vi bara höra på hans röst att han blev helt hysterisk. Så jag och Albin beslutar oss för att vi måste göra någonting. Så Albin springer och hoppar i vattnet och jag stannar kvar på bryggan och kollar så att killen vart han är och pratar med honom och så han håller sig lugn. Och Albin simmar ut till killen då och hjälper honom tillbaks i land och så drar vi upp honom på bryggan och pratar lite med honom och så. Men hur visste ni hur ni skulle göra då, Albin? Ja, visste allt massa på ren instinkt. Liksom. Man hade inte tänkt så mycket. Vi tänkte bara att vi måste liksom agera. Då blev det så liksom. Hur gjorde du när du kom fram till honom då? För det är ju inte heller helt lätt. Man kan ju bli neddragen själv såklart i vattnet, ja, om någon har panik liksom. Ja, så tur var så hade han inte så mycket panik så han drog inte ner mig. Så tur var. Därför kunde han simma in med, alltså hjärtan till med benen gjorde han. Och vad sa pojken till er efteråt då, familjen? Ja, pojken var väldigt tacksam. Han kramade om oss båda två och ja. Vad får man för känsla efter en sån händelse för er del av Albin och Melvin? Jo, men jag känner att det har varit, alltså det var ju obehagligt var det, men man lär sig ju liksom att man ska hantera situationer där människor är nöd med allvar liksom och agera och inte tveka. För nu är det ju många som är på stränderna och liksom badar och tyvärr många drunkningar också. Vad skulle ni utifrån er erfarenhet nu skicka med några råd och tips om man nu hamnar i en liknande situation? Ja, att man inte ska överskatta sin egna simförmåga och att man ska liksom vara försiktig helt enkelt. Mm. Kloka mycket, råd. Mycket kloka ord där från er. 2 tonåringar, alltså Albin och Melvin. Tack snälla för att ni har varit såna hjältar. Ha en fin sommar, Kina. Ja.